Ja, man har ju fått mer styrka i kroppen och man har träffat nya vänner och man är mycket skratt. Men jag är ju så pass gammal med så att jag är 90 år. Så att jag tänkte att om jag får behålla den styrkan jag har, för något bättre är jag inte ute efter, för det tar för lång tid. Men jag har blivit bättre, för jag har ont i mina knän och det har jag inte nu så mycket. Visst har jag ont, men inte som förut. Man får ju lite inrutat i veckan att man är och tränar här två gånger då. Och den bästa träningen är ju den som blir av. Man märker att man har blivit starkare här då. Vet jag, är uppe i 77 år. Alltså. Det tar ju längre tid, va? Men vi har ju nästan kört ett halvår, så man märker att man har kunnat lagt på lite vikter på de flesta ställena här. Va? Ja, det är roligt samtidigt som vi är här och gympa. Så det är bara positivt. Det har varit väldigt nyttigt här och det här, man blir både starkare och säkrare och balansen blir bättre. Det är bara positivt det här. Vi jobbar mycket med folkhälsa och försöker som sagt att aktivera. Det sparar pengar för kommunen. Våra gamla äldre håller sig friska och kan klara sig själva. Så att, vi hoppas verkligen på att Mörbylånga kommun ser fram emot det och tar tag i det. Jag är en av dem som ingår i det här Happy Senior. Så vi har haft kul när vi har varit här. Det har aldrig tagit emot att åka ner och träna. Jag tycker att platsen är jätteväl vald. Det är vackert. Det har varit härligt att komma ner om morgonen. Vi har varit ett gott gäng. Maskinerna jättebra. Och vi har fått en väldigt bra, vad ska man säga, inskolning, instruktion från början. För att Peter hade ju med sig studenter från början som var med här. Det var jättebra, jättebra. Att jag gör något som är bra för mig själv, det påverkar mig ju positivt. Alltså jag är nöjd varje gång jag går härifrån.